plogsvängen. Ja, ibland behöver man byta för riktning och då funkar plogsvängen. Den bromsar ner dig och så kommer du dit du vill. Vi kan göra en lite mer utsträckt sväng. Lite mer, ja, kalla det skärande sväng. Vi prövar den igen. Skärande sväng. Ja, Torbjörn, hur tänker du när du skär eller gör den här svängen? Alltså, hur står du på dina skridskor? Jag får gå ner i knäna och lägga tyngden på den yttre skenan. Ja. Vrider du med foten? Ja, jag hjälper till med foten. Ja. Och då får man en sån här sväng. Och den är ju... Det här är ju en del i skridskovanövningarna. Vi prövar de här, vi lär oss att hantera skridskorna i olika situationer. Det är en del i vår kunskapsbank att kunna byta riktning. Nu är den klar.